very slippery, so be careful. And if you get cold today, which we all probably will, there are blankets above the stairs. There are 2 baskets of blankets above the stairs. So please share the blankets. Guiding for you today in Swedish and English. Thank you.
dikten på 1500-talet, men den användes som kungliga jaktmarker. Här hör man inhägnat hjort, lo, varg och kran. Men så på 1700-1800-talet ändras ön karaktär från jaktmarker till parker och trädgårdar. Yeah.
have an assortment of details inside your We have a lack of housing in Stockholm at the moment. We're building new houses here as well, as you can see. We have 500,000 people in line to get an apartment at the moment. Thank you.
motorvagn. Jag är första skär och kör. Vi kommer passera mellan öarna. Så till höger kommer vi ha den stora Fjäderholmen. Och till vänster kommer vi ha de tre mindre öarna som alla är fågelskyddsområde. Här såg vi havsörnen häromveckan. De har utkik efter havsörnen sen. Ahead of us, we now have the very first archipelago island, the Feather Islands. We're going to pass in between them. To our right, we have the big Feather Island, and to our left, we'll have the three smaller islands that are all bird protection area. And the white-tailed sea eagle usually nests here, so keep your eyes open. På stora Fjäderholmen låg en mytomspunnen skärgårdskrog som daterade tillbaka till 1600-talet. Den var populär bland både sjöfarare och Stockholmssocieteten. Men militären tog över öarna på 40-talet och brände då ner den 400 år gamla krogen. Men den öarna är öppna igen blev krogtraditionen här kvar starkare än någonsin. Här finns idag ölbryggeri, vikingarestaurang, rökeri och massa annat. Våra båtar går hit ut varje timme, varje dag, hela sommaren. Och den lilla sommaren är det varje vecka kvar på nu. Så passa på och behövs för Fjäderholmarna innan de stänger om en vecka. On the big Feather Island sunrise, there was a famous archipelago restaurant dating back to the 1600s. It was popular for both seafarers and the socialites of Stockholm, so it was a unique one. But the military took over these islands in the 40s and burned down the 400-year-old restaurant. But since the islands are open again, the bar and restaurant tradition here is stronger than ever. Here you find a beer brewery, a Viking restaurant, smokery, and many other things. Our boats head out here every hour, every day all summer, which means for one more week. För den allra minsta Fjäderholmen, den mellersta till vänster, heter Rövarsholmen. För den var hem till en ökänd kåkfarare vid namn Emil Forsberg i början av förra seklet. Han hade suttit inne så många gånger, han var trött på det. Så han satt sig själv i exil här ute för att inte åka fast igen. Här levde han ensam och byggde ett hus av drivved. Men ryktet säger att han var kläppt på man och fortsatte ro in till Stockholm varje dag för att stjäla det han behövde. Vi kan nu till vänster se rövan stå på sin holme som en liten fågelskrämma. The very smallest Feather Island, the middle one to our left, is called the Robber's Island. It's named so because it was home to a notorious gangster, Emil Forsberg, who lived here in the beginning of the last century. He had been in jail so many times, he was sick and tired of it, so he put himself in exile out here to not get caught again. He lived alone and built a house from the gift wooden. But the rumor has it he was a kleptomaniac and kept throwing into Stockholm every day to steal what he needed. Thank you.
kallar en bergskedja. Men det här är en av världens äldsta bergskedjor för mer än 2 miljarder år som kom sig. Och här har inte varit 4 istider, men 3 kilometer tjocka isberg. Det hade de här bergen varit lite höga än Alperna. Isarna var ju så otroligt tunga och tryckte ner landet. Så Sverige än i brons, Miguel, efter en sorts utbildning. Fast från mer än 10 000 år sedan, för sista utbildningen av vatten. Thank you.
från Ravillen och sjöfarterna är onekligen en exklusiv del av stan. On our left hand side is the island of Indonesia. This is an archipelago island for sure, but also part of some colonies. The same goes for Värmdö on the other side, is still a bigger island. So it's pretty much impossible to draw a line between Stockholm and the archipelago. But as you can see on the big bill at the waterfront, it's undoubtedly a very exclusive part of town. Vi drog med en matdryck och vindskydd, vilket var väldigt behövligt.
Staden under somrarna, men har ingen god stå där svaret. Så då börjar man ta sig ut i skärgården.
people of the archipelago have been traveling into Stockholm through the ages. But the people of Stockholm did not go out into the archipelago. And so in fact, the island of Sweden was now a historical lawless land. And the Stockholmers were afraid of the archipelago people. But when the industrialization came to Sweden in 1800, nothing was ever going to be safe. A new class of society appeared. Both became very rich, very fast, from the industrial boom, merchandisers and factory owners. These newly rich also wanted to escape them very poor and dirty city in the summertime, but they didn't have palaces and mansions like the aristocrats. So they started heading out in the archipelago, because this was at the same time that the steam engine developed very quickly. And those that become rich from these new inventions sure wasn't afraid to use them. More and more people could afford the luxury to be free for a few days in the summertime. Those days turned into weeks, and today most Stockholmers head out here in the summer.
föreställa sig folkrörelsetalet. De var ju gamla och utdaterade på 60-talet. Och då rev man inte bara klara kvarter, utan förstörde även många gamla uppgåtar. Men strömman går sedan och restaurerat en hel rös på Östern och S. Som vi befinner oss som bor på idag. Det är mer än 100 år gammal. Hon är ikonmärkt av staten med den här båten för sitt historiska värde. Och det är ingen slump att vi har just ett Göringsporträtt om trappen. Han och andra Stockholmskändisar bästa flitigt från den här båten för 300 år sedan. This white steamboat that was most modern thing in the 1800s. They were considered old and outdated in the 60s, and many were destroyed. So Strömman actually rescued and restored many of them. Östern och One that were on board today is more than 100 years old and is culturally protected by the state of Sweden for its historical value. Above the stairs we have a big photograph of Jussi Björling, the biggest Swedish opera singer ever, because he and other famous performers used to study a lot on this boat about 100 years ago. Stopped using the very common Swedish red color.
dust comes from the copper mine, and it's the very iron in it that made that red color so popular. It protects the wood from weather and wind. But as a rich merchandiser, you couldn't care less. Now you want a more modern and European-looking style, so they started using pastel colors. Completely new. There are so many boat houses and gazebos around, and an amazing carpenter joy, as we say in Swedish, displayed in the floral pattern woodwork and lace lined details. In this passage, we have great examples of Persian tela on those styles. Thank you.
Brösten vi har, som hos syster, kallas veckosöarna. Här har vi måndag och tisdag, tolvan i höger, onsdag, torsdag, fredag och lördag. Det är alldeles på söndag. Teorin om namnets ursprung är många och går isär. Men en av dem är att öarna här är uppkallade efter våra fornnordiska gudar, precis som veckodagarna. Månen och Tyr, Oden, Tor, Frej och Freja och så Lövedagen, Bettdagen. Men det är faktiskt mycket möjligt. Här ute behöll man gammal folktro mycket längre än innan. Isolerade öar trodde man på tomtar och troll och asaguden flera hundra år längre än huvudstaden. Thank you.
Yes, it's flu. Sorry. How does it work to live out here today, you might wonder, especially seeing these tiny islands with maybe just one house on them? Well, if you don't have solar panels or a generator, then electricity is brought through cables under the water. Many have their own well for fresh water, otherwise you have to bring it with you. And if you're not satisfied by an outhouse, your other pipes be drawn under the water. In the winter time, if there's ice, we're absolutely forbidden from going through the narrow passage that we were in earlier. They'd be very upset with us if we went there in the winter, because people living on the smaller island need to be able to walk over the ice to the bigger island, where they have their cars and such to get to work. They'd be very upset if we tore up the ice. But out here in the open waters, the ice is torn up by all the boats. And if you call for an ambulance out here, they most certainly come in a helicopter as the fastest way to get around. And many people here, of course, have their own boats, but we actually have a lot of private boats in all of Sweden. 1 in 9 of those Swedes own a boat, and 1 in 6 of those Stockholmers own a boat. That's a lot of boats, but it's very interesting. It shows that not only historically with Vikings and all, but still today, we're indeed a seafaring people. Stjärnor består av mellan 30 och 40 tusen öar, men bara ungefär 150 i det goda året om. Det är ganska lätt att förstå för oss som känner till klimatet på de här breddgraderna, särskilt en dag som denna. Att stjärnor är helt olika världar på sommaren och vintern. Det betyder inte att alla husen här i sommarstugor. Nej, det är fortfarande nära stan. Det här är husen för att detta begåva år. Skärgården är ju så stor att den delas in i tre delar, inre, mellan och ytter skärgård. Och på början är det bara i inre skärgård. Och kanske från Stockholm till de yttre delarna tar mer än 6 timmar enkel väg till den här farten. Consists of between 30 and 40 thousand islands. But only about 150 are inhabited all year round. And that's quite easy to understand on a day like this, and even more so if you imagine this boat frozen and in minus 20 degrees. But that doesn't mean that all the houses here are summer houses. No, we're still close to the city. But most of these are surely inhabited all year round. The archipelago is so big, it's divided in 3 parts, the inner, middle and outer archipelago. And on today's tour, we're only in the inner part.
going from Stockholm to the outer part will take more than 6 hours round the way in this space. As we see around us, this inner part looks a lot like mainland. It's green and fertile in the summer. But the further out you go, the less vegetation you'll find, and on the outermost island, you barely see trees.
hette från början Östra och Västra Långholmarna. Ganska logiskt. Men Långholmen hette också Spejelsön in i stan. Så den vill man verkligen inte bli förknippad med. Särskilt inte för den tiden. Så bröderna Granholm som flyttade hit, de döpte om öarna efter sig själva. Det var bara en lycklig slump att de hette Granholm just i ett namn. Det här är nu Östra och Västra Granholmarna. Vi kommer att passera emellan dem om det stämmer. In front of us we have two very long and skinny islands. So these were originally named the East and West Long Islands. Quite logically. But the Long Island was the name of the notorious prison island in the middle of Stockholm. And you did not want to get associated with the prison island, especially not in those days. So the brothers who moved here, they simply renamed the island of themselves. I guess it was just a lucky coincidence that they had the word island in their last name. The last name was Pine Tree Island, so this is now the East and West Pine Tree Island, Granholmarna. And we're now passing between the islands. Number 19 on your map, 19 på kartan. Framför oss har vi Stora Höggen, nummer 17 på kartan. Och nu kommer jag att ta en paus i min guidning och återkomma om en stund. Tack! In front of us we now have number 17 on your map. Stora Höggen, number 17. Now we'll now be taking a break in the guiding and continue in a bit. Thank you! Thank you.
I
som jag berättade om förut, vägen, så uppstod ju Stockholm där den gjorde just på grund av vattenvägarna. Så det blev en varv hamnar. De har alltid legat mitt in i stan, skepp från Slussen har varit de stora hamnarna historiskt. Men idag är både gods och passagerarfartyg alldeles för stora, så ut i höger kan vi nu se Stockholms stora industrihamnar, Frihamnen och Värtahamnen. On the way out, I told you how Stockholm came to be where it did because of the waterway. So the big harbors and ports, they were always in the middle of the city, right where you needed them, in Old Town or at Slussen. But today, both cargo and passenger ships are way too busy. So out on our right, ahead of us, on the right-hand side, you can now see the big industrial ports of Stockholm. Frihamnen och Fjäderholmarna framför oss. Så om ni hinner med på kartan så är vi alltså mellan nummer 1 och 2 igen alldeles strax. Now we once again have the Feather Islands ahead of us, Fjäderholmarna. So if you're following on the map, we're between points 1 and 2. Nu har vi åter fjäderholmarna framför oss. Och på utvägen så berättade jag ju om krogen här och om Rövarns holme. Och det är faktiskt något av ett tema när det kommer till de här öarnas historia. Så nu vill jag berätta om brännvinskrigen som ägde rum här 1882. På den tiden så hade staten monopol på försäljningen av alkohol, precis som idag. Den var skattebelagd och styr, precis som idag. Så inne i stan och Reimer Scholten bodde Lars Olofsmith, en tillverkare och omsättningsfri. Men så insåg han det att fjäderholmarna här, de var inte en del av stan, de var oreglerade. Men han flyttade ut sin försäljning hit för att undkomma skatten och det händiga succé. Nu kunde han sälja sin sprit till halva priset än någon annan i hela stan. Där kom vallfärdande från alla håll, speciellt båttrafik arrangerades och han lär ha sålt 8000 liter sprit om dagen härifrån. Han satte stopp för honom till slut förstås, men inte helt och hållet. Lars Olofsmith är den karl vi än idag kan se på Absolut Vodkaflaskan.
long together between the empty eyes. And on the way out, I told you of the old restaurant here and the Robbers Island. And this is actually quite the theme of the history of this island. Now, I want to tell you of the Botka Wars that took place here in 1882. In those days, the Swedish government had a monopoly on the sale of alcohol, just like today. It was heavily taxed and expensive, just like today. So in the middle of the city, L.O. Smith lived on a small island and made and sold his vodka. But then he realized that these, the Faroe Islands, they were not part of Stockholm, they were unregulated. So he moved his sales out here to escape the taxes, and this was a great success. Now he could sell his vodka to half price than anyone else in the city. People came from all over town bringing bottles and buckets, and special boat traffic was arranged for this purpose. Instead, he was selling 8,000 liters of vodka every day from this island. After less than a year, he had sold more than 2 million liters of vodka. But then the government put a stop to his business, naturally. But not altogether, because L.O. Smith, this man, you can still today see on the Absolut vodka bottle.
exempel har vi en fantastisk vacker fontän som står som en båge ner i sjön. Den är lite av Carl Mille och skulle egentligen stått utanför FN-huset i New York. Men det gick inte. FN kan ta religiösa symboler. Här är nämligen Gud Fader på himmelsbågen. On our left-hand side, there's a very beautiful fountain like a bow into the sea. It's designed by the Swedish sculptor Carl Miles, and it was supposed to be outside the UN office in New York. But the UN cannot have religious symbols, so they couldn't have this one, because it shows God Father on the arch of heaven. Nu har vi Djurgården till höger igen, ett säkert tecken på att vi är tillbaka in mot stan. Now we once again have Djurgården, or the Royal Animal Garden, to our right. A very sure sign that we're back in the city. Kan vi nu se ett rosa hus med pinnar och tor. Häcka upp den som tillhör familjen Wallenberg. De äger ju också SB-banken. Det här rosa sovslottet i SB-bankens prestationsbilda. On the right hand side is a pink castle-like building. This belongs to the Swedish family Wallenberg. They own the SCD bank. So this pink fairy tale castle is a presentation villa of the SCD bank. Villa tillhörande en utbildning familj i höger på Djurgården i det torv-orange vita med rött tak. Tillhör familjen Bonnier, som ju äger det mesta våra medier i Sverige. TV4 och de flesta bokförlag, tidningar och aktier. Och till Bonnier-familjen vände sig Astrid Lindgren som hon hade skrivit i Långstrump och behövde en förläggare. Men familjen Bonnier sa nej. On our right hand side is our dark orange villa with red roof. This belongs to the Swedish family Bonnier, the Bonnier family that owns most of media. They own the biggest privately owned television channel, as well as most publishing companies, magazines and newspapers. And through the Bonnier family, Astrid Lindgren turned when she had written Pippi Longstocking, a media publisher. But the Bonnier family said, no, we cannot have such a rude and strange girl in Swedish novels.
Trots det kyla ändå framförs i bryden av ett enormt bredelbygge med innantog utsett palats. En delgäste. Stadrikshemmet byggdes först 100 år sedan för att vara ett åldershem och det är det än idag. Det är så stort för att rymma allt man kan tänka att behöva. Här inne finns frisersalonger, restauranger och biografer. From our left-hand side, up on the hill, we have a huge brick building. With many towers and a green copper roof, it looks like a palace. But it's not. This was built 100 years ago to be a retirement home, and it still is today. It's so big to fit all you could possibly need in here, a restaurant, cinema, and barber shops now. Det är stora båtar på land utan att behöva lyfta dem.
ser några ljusa massor här i den torrlocken. On the right hand side, you have the big shipyard island, Big Thomas, which has been an important shipyard for hundreds of years. It still is today. It's the last one in Stockholm, dry dock. You can see some light masts, very high masts, sticking out here from a dry dock. A dry dock means that you go in on the water, close the port behind you, and let the water out. So you see boats up on land without any system.
Thank you.